uppe sitter klungan. Ja. Jag fick man tagg i pannan. Ont gör det som tusan. Nu har vi biodlaren Evald Eriksson. Många kilo fick du per år? Förra året fick du, vad sa du? Ja, 400 kilo. 400. Men det var inte så bra år i fjol, för det regnade för mycket då när maskrosorna blommade. I år så har jag slungat nu 36, 90 kilo redan. Oj. Nej. Då sticker de där på ett par handskar. Nu springer jag snart. Inte rädd om fingrarna är, va? Nu om en timme. Ja, det har jag. Här har vi Evalds bikupe. Jag har fått besvär med bina idag. Här har vi